Tjena, här är jag Omar med samarbetet med Musikhjälpen. Det är första dagen här, det är lördag, det är vinstdagen och här är jag med trommarna som ska inviga den här dagen. Och här står jag med, tjena, vad heter du? Joaquin är det. Vem kallar Kitty? Det var via en kontakt som min vän fixade via Musikhjälpen då, som bjöd in oss att spela. Ja, den musiken vi spelar som heter Candombe. Afro-uruguayansk musik. Vår grupp heter Checombe. Och ja, det är som en studiecirkel som vi har drivit om musikhögskolan här i Malmö och Nybolaskolan. Som har stått för vissa av trummorna och lokalen. Hur länge ska vi spela? Vi tänkte att vi ska spela om 15 minuter, så får vi se för att vi får spela lite mera. Ska ni spela fler dagar eller bara den här dagen? Ja, vi spelar ju året om. Alltså i Musikhjälpen? Ja, det vet vi inte. Tycker de om det vi spelar så kanske vi vill bjuda hit några fler gånger. Ja, vi får se. Kan ni spela lite för oss och se en liten försmak? Det kan vi göra. Visst. Ja. Jag ska bara sätta igång den här dagen. Bara vänta lite. Jag ska börja spela om 20 minuter. Det låter väldigt intressant.